Sen när han kom och sa typ Serie A, jag blev helt tagen. Det var en dröm. Det känns som första dejten, har du sett i programmet? De tar för upp, öppnar upp en lapp så här. Är det sant? Första dejten med Bianca, okej. Okay, det är bara lite mer... krallig. Ja, du sa det, jag sa inget. Nej, jag är mer kurvig. Du är big boned. Du är big boned. Det är väldigt mycket pengar på för en ung person att tjäna. Två köpsmällrar, du inser att, vad fan var det för en? Mm. Vad var det för en mening? Varför har jag varit snäll mot honom? Det är okej, bror. 100% okej. Det här är som när någon har cancer. Det är då man ser vem som är nära vänner, vem som inte är nära vänner. Men sen när jag är fri från cancer, varför ska jag ha folk som kommer till mig? Jag är så glad så länge jag får ha henne som min partner. Hon kommer snart... Dumpa dig! Ja, det kommer. Så om du tipsar mig om någonting som jag borde göra, vad hade det varit då? Det främsta tipset är att jobba jävligt mycket.